se om det här är någonting att ha. Och det visar sig att vi faktiskt hittade. Om man tar Maxi. Om du tar och luktar på det så känner och så beskriv. Är det en svag doft eller? Det är starkt. Starkt av kåda. Jag är lite andfådd för jag har just sågat ner den där kudden. Kudden. Stubben. Så att, we have live fat wood. Yes, not live. Dead. Så har jag ett litet träd här. Ja. Maxi ska vila lite. Så jag tänkte vi ska kolla på vårt fatwood så länge. Va? Ska du kolla på fatwood utan mig? Nej, men jag ska bara... Så det här är alltså den här pinnen som vi hittade med fatwood. Och jag tänkte jag skulle tälja bort barken så man kan se skillnaden. Här har vi vitt, fint trä. Och här inne har vi det feta. Här kan man ju nästan se att kådan blir vit när man skrapar på den. Så det där är bra grejer. Det vill vi ha. Och här ser vi vanligt trä. Ja, det gick inte alls långt upp. Det var nog här hjärtinfarkten var, tror jag. För det har delat på sig. Ja. Och den här delen är ju... Ser ut att vara det feta. Oj. Om jag har rätt. Försök bara inte att slå sönder kameran medan du täljer. Ja, jag ska försöka. Ja, här syns det ju väldigt tydligt. Vad som har hänt inne i trädet. Eller det syns ju inte. Jag är inte någon träddoktor så jag kan inte säga vad som hände. Jo, när ett träd gillar ett annat träd. Ja, jag ska göra fint den här så får vi se om vi kan experimentera lite. Så, nu har jag täljt lite här. Har du? God morgon, Maxi. God morgon. Och det som är intressant är, här har vi vanlig biträ och här har vi det feta. Och det går faktiskt att känna en tydlig skillnad. Det luktar vanligt trä. Det luktar extremt mycket kåda. Så det här var kådastället? Här är kådastället. Det här är det vanliga. Wow! Du märker en rätt stor skillnad, va? För där luktar det typ lite kåda kanske. Ja, här måste jag verkligen lukta efter jag luktat här. Mm. Nu ska vi se om vi kan göra någon eld med det här. Vilket håll håller du kniven om nu? Då håller vi inte bladet. Okej. Okay. Ah! Det är den där. Jag måste... Jag får se om det här går nu då. Vi får se om det är fatwood nu. Fatwood. Jag ska nog bara knyta upp skorna och gå runt. But my stepmom Karen says I can't wear that. Respect the drip, Karen. Yay! Jag tyckte vi bort koden. Fett! Fett wood! Fast nu har jag gjort lite fel så det kommer slockna.
Man ska göra lite mindre. Aj! Tändstols grejsimux är inte. Pick up. Jo, titta, det brinner ju. Inte längre. Pop. Motherload här. Ja, det luktar jättemycket. Bra skit. Good shit. Nu visade det sig att den där stubben vi hittade, varenda liten gren där, nu måste man ju plocka bort det här som är trasigt. Helt infiltrerad. Bara massa fetvad, eller på sådär. Fet trä. Yay! Sa nej eller yay? Och nu om man har gjort den här lite större. Oh. Yeah! Woho! Notera den svarta röken. It's called death. Gå lite närmare kameran än tills linsen nuddar. Burn baby burn. Och ät den. Just det. Rostade chips. Det är gott. Det är gott. Vad är det där? Där ser vi. Koda. It's a Koda moment. Va? Jag fattar inte skämt. Nej. Tänk på. Skogen bränner inte ner sig själv. Glöm inte vattnet. Glöm inte hammocken. Nej. Och inte sovsäck heller. Nej. Och inte mat. Nej. Och inte verktyg. Hej då. Hej då.